Hej! Max från Hotscrewen här. Ofta kan det uppstå problem när man väljer att trycka transfer på eller i närheten av en söm. Och det är ju för att en söm är något upphöjd kan det skapa en ojämn tryckyta. Som ni ser här på den här byxan så har den väldigt många sömmar på sig. Applicerar man transfern med en ojämn tryckyta kan det ge ett dåligt resultat och transfern kan lossna efter tvätt. Så det finns några småknep för hur man går tillväga och de ska jag visa dig nu. Först och främst så ska du kontrollera din transferpress så att du har rätt inställningar utifrån val av produkt. Vi rekommenderar att köra 160 grader på stark och 130 grader på flex. Har du kontrollerat att allt stämmer så ser du till att du har det du behöver för att applicera. Du har ett par arbetsbyxor, du har en transfer och du har en sån här gummiplatta. De här gummiplattorna finns att köpa i vår webbshop och de kommer i många olika storlekar. De är väldigt bra att använda vid sådana här tillfällen. Just nu så har vi en ganska stor underplatta. Och ska man trycka transfer med en sån här stor underplatta så rekommenderar vi att köra cirka 5-7 bar i tryck. Har man en mindre så rekommenderar vi 2-4 bar ungefär. Men eftersom vi ändå ska höja upp ytan nu med hjälp av en gummiplatta så blir det bara den här ytan som värmejärnet berör. Så därför gör jag så att jag sänker trycket till cirka 3,5 bar. Nästa steg i den här processen är att du tar ditt plagg med mycket sömmar på, i detta fallet den här arbetsbyxan. Så placerar du ut byxbenet på underplattan här. Och som vi ser så har den mycket sömmar och grejer här i närheten av sig. Det är där den här gummiplattan kommer in i bilden. Vi ska köra in den här i byxbenet så att vi höjer upp ytan från alla sömmar så att hela ytan som berörs utav värmejärnet är totalt slät och fri från sömmar. När vi har gjort det känner vi lite på den, ser så att det inte är några veck eller någonting som gör att tryckytan blir ojämn. Och därefter så ska vi förvärma. Och förvärmning gör vi för att stabilisera plaggets fibrer så att det skapar bästa möjliga förutsättningar för applicering. Och det gör vi genom att trycka ner de här knapparna så att värmejärnet går ner i cirka 8-10 sekunder. Efter vi har förvärmt plagget så tar vi den transfern som vi vill trycka. Placerar den ut här på byxbenet. Den här ytan som vi har höjt upp ifrån sömmarna som vi ska undvika. Se till att den ligger snyggt och att den ligger rakt. Och när vi är nöjda med den här placeringen så ska vi påbörja påvärmningen. Och det gör vi genom att trycka ner båda knappar på maskinen. Så när värmejärnet går upp igen av sig självt så är appliceringen helt avslutad. Det enda du behöver göra nu är att dra bort plastbäraren. Ta bort gummiplattan ur byxbenet. Och nu har vi tryckt transfer i närheten av sömmar.